Ja, flickor. Det som vi ska göra nu, det är ingenting konstigt. Det är någonting mycket, mycket naturligt. Får jag se om alla har en kondom? Kan ni se på mig? Så placerar vi den kondomen så här på toppen. Och så rullar vi tillsammans, sakta och försiktigt. Ända ner. Och det är verkligen, verkligen naturligt att leva. Och det är någonting som vi alltid ska ha med oss i livet. Det är mycket, mycket naturligt.